Västerbottens del med Skellefteå där. Och det är alltså Skellefteå vi pratar om, och vi har målskytten här, Anna Gran. Vad har du för tankar så här sekunderna efter avgörandet? Ja, det känns väldigt skönt. Ja, men berätta om målet. Du måste ju ta oss med på den här fantastiska resan när du avgör. Berätta. Ja, jag passar till Emma och sen får jag tillbaka den och så skjuter jag direkt och så blir det mål. Det är väldigt skönt. Kan du tänka något eller var det bara reflexer? Ja, bara reflexer. Det tog lång tid, Anna, innan de andra reagerade. Såg du direkt att pucken gick i mål där? Nej. Ser du bilderna där också, Anna, som rullar? Nej. Nej, det är en väldigt jublande Anna Gran som vi ser där. Och du har ett lag som har tagit sig vidare till semifinal. Hur känner du inför det? Ja, det känns väldigt bra. Nu ska vi försöka vinna den också så vi går till final. Tycker du att ni gör en bra match? Ja, ganska. Men det var en bra motståndare ni mötte. Ja, väldigt bra. Kände ni er pressade någon gång i den här matchen? Ja, vi blev ju ganska pressade i egen zon, men jag tyckte vi löste det bra och höll dem på utsidan. Och en duktig målvakt har ni. Ja, väldigt. Lycka till framöver. Tack så mycket.